Jag ska ta en vit månad. Ska du ta en vit månad? Ja, nu har de väl det roliga tankar på kryssningen, men det är chant och basta. Fan, jag vet att jag skulle ha med mig en hel jävla blåsorkester och har fått stanna hemma. Nu får ni dricka. Men vad är det för gullig? Det är med nya modellerna. På kuddar, det är såna kopungar. Vadå träna? Ska du träna orientering eller? Den nya generationens jägare. Jävla dynga. Du kan inte göra så, varför bara rymmer du för? Ja, hur fan ska annars kunna fixa på axeln? Häng med sil 1 och 2. De låg ju och snosa fram till 11, de för fan. Lugn. Agera normalt. Du kanske har dansat till mig, men jag har ju, alltså när du släppte Camel Toe, ja, då var det klart. Har du lyssnat på den? Det är klart jag har. This is Camel Toe, det är jag det. Grattis, grattis Patricia på din dag! Jag heter Jerker Skanke. Min far. Fan! Har du börjat festa? Yes!